Nästa. Adar. Så har vi i upphöjt till 2. Så börjar med i. Så i upphöjt till 2 är i multiplicerat med i. Och i är i multiplicerat med 1. Så. Om ni kan inte hitta någonting, det måste vara 1. 1 gånger i är 1. Okej. Då har vi i som är gemensam faktor. Så den som är kvar är i minus 1. B har vi 12x. Subtraherar med 18x upphöjt till 2. Så 12 är 6 multiplicerat med 2x. 18 är ju 6 multiplicerat med 3x multiplicerat med x. Så vi har ju multiplicerat det kanske. Så vi har x och 6. X är 6 och x där. Så har vi 6x som är gemensam. Den som är kvar är det bara 2. Subtraherar med vi har ju 3x. Okej, C. Då har vi 4i. Addera med 20i upphöjt till 2. Addera med 4xi. Så den här är 4 multiplicerat med i. Och den här är 4 multiplicerat med 5 multiplicerat med i. Multiplicerat med i. Vi har 4 multiplicerat med x multiplicerat med i. Då har vi 4 och i där. 4 och i där. Vi har också 4 och i där. Det är inget mer kvar. Så vi skriver multiplicerat med 1 där. Som vi har sagt innan. Så har vi 4i. Bryter vi ut den. Och den som är kvar i det första är 1. Och för det andra är det 5i. Och för det tredje är det bara x kvar.